Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska ni få följa med till Svartbergets naturreservat som ligger strax väster om Fagersta i Västmanland. Det här är ett naturreservat, men det är ganska litet. Det är ett gammalt gruvområde där man kan hitta gamla dagbrott och någon kalkugn, står det i informationen. Man får ju inte tälta i naturreservat, så därför så kommer jag och kampera en liten bit utanför naturreservatet i natt. Där ska vi koka lite kaffe, hänga upp hängmattan och ha lite trevligt. Vi säger jag, det är, jag är ju själv, men ni får ju hänga med så här i efterhand. Oj! Så då är vi inne i naturreservatet och hade det inte varit för vinden, då hade det varit knäpptyst här inne. Det är otroligt grönt och det är gammal skog, stora träd. Det ligger omkullfallna träd överallt. Stigen som går igenom är väl upptrampad, så att det är inga problem att ta sig fram. Bakom mig så ser ni ett av gruvhålen där man har brutit kalk tidigare. Där vill man inte ramla i. Det här naturreservatet ligger i anslutning till Jättåsarnas naturreservat på andra sidan länsvägen här borta. Dit kan man också gå och besöka, då får man en ännu större, längre blick över trakten här.
dag och morgon. Men det kanske undrar var, hur jag hamnade här på marken. Ja. Det var ett beslut som jag tog mitt i natten ungefär. Efter att ha legat i hängmattan och vridit och vände på mig och försökt hitta en bra sovställning. Jag i en tidigare video så berättade jag att jag skulle prova med min Xpad underlag istället för det som följde med Haven Tent. Och det har jag gjort nu och konstaterat att det funkar inte. Och därför att Xpaden har längsgående luftkanaler. Medans Havens har tvärgående luftkanaler. Vilket ger stabilitet åt liggunderlaget. Så att det här liggunderlaget det böjer sig. Det blir välvt. Och det liksom kramar om en. Så att man får inte den här plana sovställningen som är tänkt. Så att nästa gång ska jag prova en annan variant. Då ska jag ta Havens liggunderlag och så ska jag lägga på ett cellplastunderlag. Men så här bra som jag sov på backen idag, det var länge sedan jag sov så bra ute. Nu ska jag fortsätta och pimpla lite kaffe här innan jag kliver upp. Jag tror det blir en liten morgonbrasa också. Det är alltid nice med lite eld. Och varför dricker jag kaffe ur ett kokkärl? Ja, jag glömde min kåsa. Så enkelt är det.